God dag vänner, idag ska vi titta på lite fiske, som har mitt vårfiske då. Jag har haft ett rätt så magiskt vårfiske på både havsöring och gädda. Och jag tycker ni kan få följa med, hänga med och kolla. Så titta. Bra jobbat! Snyggt! Hopp! Ja, den håller ju inte måttet, det kan jag säga. Det är life, du slår inte flygfiskarna längre. Vad händer? Ja, det här är helt sjukt. Jag kände det, jag hade något som där. Oh jävlar. Vad ska du? Bara rätt in där Piotr, jag hade ett hugg. Det här händer ju inte. Nu stänger vi benen, den är stor. Sinnes. Ja. Ja. Eller fastlubba lite. Vi kör. Vi tar det snabbt. Men din är ju låst redan. Ja, men. Bara tar ut den här. Så ja. Vi allt ordnar. Jag fixar det. Lilla du. Gött. Oh jävlar, där var en sten. Där var en sten där. Shit. Ja. Tror du inte det? Vilken jävla åktor du hoppar. Det är det, ja. Nu gör vi det. Ja. Det är en dubbel nu. Shit. Inga dåliga fiskar. Det är helt skit. Där sitter den. Till slut. Tyckte väl det såg något. Inte värt att höra för dock. Hur sitter du nu där? Tackar. Tack för att ni tittade. Det var några av de fiskarna jag har fått. Det har ju fått ett rätt så sjukt vårfiske måste jag säga. Och havsöringsfisket har varit riktigt kul. Jag har också lyckats klämma in något enstaka gäddfiskepass. Och det har ju också
varit givande, men i år har det varit mest havsöringsfiske, för det har fastnat lite för nytt för mig och ja, sjukt spännande helt enkelt att prova på något nytt, en ny art liksom, med nya preferenser och nya sätt att bete sig, och framförallt en riktigt kul fisk för att den är en kallvattensfisk och ja, den jagar ju helt annorlunda jämfört med gäddan. Men hoppas ni tyckte om det. Det kommer mer. Ha det bra.